Anders Holmér tränar i Malmös U19 och nu U18-lag här. Youth League på onsdag, Olympiakos. Hur har förberedelserna sett ut? Jo, de har väl sett bra ut kan man säga. Vi hade en match igår som vi dock förlorade, va? Så vi får vara lite taggade nu till matchen. Det gäller lite vinna matchen. Det är ju det vi går ut och försöker göra den här gången. Som jag har förstått det så har det varit lite människor som har varit borta den senaste tiden. Hur ser det ut där? Ja, det är lite tufft det är det. Vi har spelare som kommer att spela på tisdag eftermiddag och sen kommer de få spela direkt på onsdag. Så vi flyger in dem från, jag tror det är Riga i Lettland de är. Så det blir tufft, men vi får gilla läget och de får spela två matcher på två dagar. Det är förlust i första matchen Juventus på bortaplan. På vilket sätt tror du att ert spel kommer skilja sig nu när det är hemmaplan? Ja, hemmaplan är väl alltid lite annorlunda. Vi kan ladda lite på ett annat sätt. Och nu har vi ju inte truppen intakt, va? Men vi ser ju att detta är ju chansen och denna matchen måste vi ju vinna. Va? Så att vi vet inte mycket om de här Olympiakos, men de samtidigt vet de kanske inte så mycket av oss på den här nivån. Så att, det är ju all in kan vi säga. Matchen spelas på onsdag, Malmö IP 15.30. Det är perfekt uppladdning för dem som senare ska vidare och se A-laget här inne på stadion. Det är förhoppningsvis två bra matcher och förhoppningsvis får vi lite folk på matchen också på gamla IP, vilket vi hoppas vi får och vi tror. Dennis Hymmet med i Malmö FFs lag i Youth League. Olympiakos här på onsdag, hur går dina egna personliga tankar? Ja, det är en fantastisk möjlighet för oss liksom, för vi var nere i Juventus där och spelade riktigt bra. Lite surt att vi inte fick med någon poäng bara. Så det är bara att försöka ta 3 poäng så är vi med i racet och jag tror faktiskt vi kan gå vidare som det ser ut i dagsläget. Så det, ja, det är en fantastisk match. Nere i Turin så Juventus tog ledningen i första halvleken så tryckte ni på från kvittering och ändå tyvärr gör Juventus 2-0. Hur var den matchen tyckte du? Det var en väldigt öppen match skulle jag vilja säga, men vi tog över mer och mer. Jag tycker att vi ägde första halvlek. Sen så är det ju som man säger, misstagen straffar sig ut i Europa. Och vi hade ett misstag som de gjorde mål på. Och sen blev det att vi jagade resten av matchen och de bara safear liksom och italienarna är duktiga på det. Så det blev mycket att vi gick upp med laget och sen så bara tryckte de in ett i, ja, vi hade en stolp på oss och sen så tryckte de in ett i 90. Så det var, ja, det var så. Som ungdomsspelare i Malmö FF så har ni ju spelat massa internationella turneringar genom åren. På vilket sätt tycker du den här skiljer sig? Det är nog lite mer nerver i sådana här matcher. Vi har ju spelat ute i Europa men då har det varit träningsmatcher eller någon cupmatch. Men här är det mer, det är lite mer fokus. Det är mer, det är mer runt omkring. Så det kan vara att vi är lite oerfarna vid den typen av matcher när det gäller om poäng och avancemang i Europa. Så det är kanske det den stora skillnaden är. Hur är inspirationen med dig och resterande trupp inför sådana här matcher? Vi har ju en bra sammanhållning har jag sagt tidigare och vi gör ju allt varje match. Vi krigar in i det sista och vår ambition är att försöka gå vidare. Det är det vi strävar efter, så vi gör vårt jobb och förhoppningsvis så kommer vi gå vidare.